Ja du Mats, vad tror du om att fiska abborre med sådana här tafsar, små abborrtafsar? Titanium. Är det bra eller dåligt jämfört med bara ren fluorokarbon? Jag gillar ju dem. Du gillar dem? Jag gillar dem. Mm. Men jag vet inte. Jag använder ju dem mest för att gäddorna. Ja. Hade det inte varit gäddor så hade jag föredrar egentligen fluorokarbon. Ja. Tafs. Men du tycker inte de spelar någon skillnad? Nej, jag vill inte. Nej, jag tycker inte det. Nej, jag är faktiskt av samma åsikt. Men det kan det inte vara. Jo, Men det... vi kan tycka lika faktiskt. Ja, okay. Men Peter är ju av annan åsikt. Och jag och Peter var ju ute och testade häromdagen. Och köra med 15 minuter körde man bara fluorokarbon och 15 minuter körde man titan. Och så bytte vi så under dagen. Och då fick vi ett resultat och det kan ni kolla i en film som ligger i länkarna där nere. Men nu ska vi göra samma undersökning idag. Ja, inte ens jag vet ju resultatet. Nej, Nej, det är hemligt. det är hemligt. Du får ju titta på filmen när den kommer ut. Ja. Men vi ska göra samma undersökning idag. Så det är 15 minuter. Du börjar utan titantafs. Jag börjar med titantafs. 0,29 fluorokarbon tror jag det är. 0,29. Jag tror till och med jag undrar om inte jag har 0,30 på min. Men den 0,01 millimeter kan vi nu Ja, det kan vara viktigt. Det kan vara viktigt. bortse från. Och sen så får vi se. Så klickar vi på räknarna och så ser vi när kvällen är slut. Om vi får något. Och om vi har fått något överhuvudtaget. Och om det är någon skillnad. Exakt. Är vi redo? Hade du 15 minuters tidtagning? Ja, det kan jag nog lösa. Då löser du det. Så kör vi igång sen. Vi räknar fisk som man hade vevat in till kanten och var på väg att lyfta upp. Okay. Även om de släppte så räknades de då. Ja. Ska vi börja? Jag har inte hört något tuta. Tut! Börjar du med en Bengt Österspinner? Ja, fast jag har bytt till en grön metallic nu. En grön det metallic. kan vara ett misstag. Var det napp? Kanske. Då var det botten. Vet inte. Borde varit en napp där i alla fall. Oj, där hade jag napp i alla fall. Jag bara skojar där. Nej, skojas inte. Skulle det se ut om vi höll på att skoja en massa? Det är bra, vi har olika färg på linorna så vi ser skillnad på dem. Det var ett bra ställe vi körde till. Det får ju gjort varsitt kast. Har du sökbete på nu? Ja. För det måste man ha innan man hittar dem. Så Bengt Österspinnarna, de är ju alltid ett. Sökbete, grindarbete, ja, allt. Ja. Ett. Ja, men jag ifrågasätter Bengt Öster. Då byter vi till en ned. Vad händer där? Nej, den... Ja. Så detta är en gädda. Är det för stort? Det Kan kan vara en riktigt fin abborre också. Ja, jag är väldigt tveksam till det. Skulle jag säga. Den abborren du. Felkrokad. Sitter fint i ryggen där. Sitter fint i ryggen. Den var ju på. Jag tappade den först. Om det var den vet jag inte. Men det var ju ingen dålig abborre kan jag ju säga. Jag tror den hög ett par gånger. Vi hade den på flera Den får vi ju gånger. mäta även om den var felkrokad. Den var ju faktiskt jättefin. Det är en av de bättre abborrarna jag har sett här i sommar faktiskt. Är den 43, 44? Kanske till och med större. Vänta. Är det sånt de säger? En ärad gammal krigare. Krigare, ja. Han har, den var ju riktigt bra. 46. 46. Ja. Morran. Ja, det må. Jaha.
De är ju felkrokade. Så det är inte... Det räknas inte riktigt där. Nej. Hade vi en handduk? Ja, för jag hade ju en på först en gång. Tappade jag den nog då. Den fan hög den igen ja. Hög. Eller hög. Simma efter kanske. Hög. Ja. Den hög med Vi har ryggen. olika uppfattning om vad som är att hugga och inte. En hög med ryggen. Det är sånt som händer. Och kastar du nu? Ditåt. Spärrar mig. Ja. Ja, jag får fiska utanför grundet. Den gav tyvärr inget klick. Nej. Men det var en fin fisk i alla fall. Det var mycket fin fisk. Då har du hittat fläcken. Kan vara så. Hade den huggt på riktigt så hade den varit den största abborren, längsta abborren jag har fått här i alla fall. Oj, oj, oj. Men du fick en när vi gjorde sån Bengt Öste-film också. Ja, var den så lång? Nej, inte 46, men den var en bit över 40 i alla fall. Ja, 42, 43 någonting kanske. Nu gör jag ett första klick här. Mm. Tafsen 1. Det var väl ett helt stim stora som ville ha östen. Gädda? Ja, det är det klassiska bottennappet. Jag väntar nu på att det ska börja röra sig. Ja, dessutom. Fiskar man bland sten så kommer man emellanåt att få bottennapp. Hur kan det bli så? Ett knep som fungerar förvånansvärt ofta är att spänna linan och sedan släppa tvärt. Det blir som att skjuta loss bet. Funkar. Det går inte riktigt så bra som jag tänkte mig att det skulle gå. Nej. En minut kvar. Hinner ett kast till. Bara småskit. Där borta. Det var en sån hemlig gömma där borta. Ja, inte så långt till vänster var jag inte. Ja, det var där borta. Statistiken talar för sig själv här. 2-0 till Tafs. Den till och med lockar dit flera abborrar. När du är framme där så är du tiden ute. Kan jag tala om för dig. Efter 15 minuter byter vi så att Mats fiskar med tafs och jag utan. Då är det klick på Tafs. Tafs igen. Nu är det 3-0 till Tafs. Nu har jag satt på en tomtespinnare. Ja, Men i och för sig. hur svårt ska det vara? Det var en jävla muppig storlek idag. Ja. Än så länge. Förutom den som var felkrokad. Den känns i och för sig lite bättre. Hallå, om den är det. Ja, det är på Baby Goat. Baby Goat, det är bra. Oj. Det är bäst vi tar hoven så det inte blir missvisande statistik. Ja, det har inte i omslagsbild också. Det är en stegabborre. Det är en stegabborre. Bara knäcka nacken. Men inte idag. Nej. Han klarar sig. Han hade tur. Ja, jättefin. Det är sån happy hour och då slår man inte ihjäl dem. Hyfsad. Ja, hela fina. Får vara med. Den var 36. Så din var 10 centimeter längre än den. Och då blev det ett klick till otafsat faktiskt. Sen blir det nog betesbyte om inte detta ger något. Men det gjorde det. Den behöver nog servas den här rullen tror jag. Och ändå är den tystare än den jag brukar använda. Min gamla sån. En stånkare. Det är en stånkare. Stånkare. Det är ju riktigt Men ändå... alltså, den är längre än den du hade den andra. Ja, men det är den. Baby goat. Ja, Baby goat. Baby Goat igen.
Den är trevlig den faktiskt. Baby goat måste jag säga. Vi får mäta den också då. Bara för att få lite grann aning om hur många stånkar vi drar upp idag. Jag drar inte upp så många stånkar. 38. Vad var den förra? 36. Oh, Igen? Stånk igen! Nu kommer det några som ska snylta här kanske. Okej, du får hålla dig på ditt ställe. Han rusar ju, det är som en sailfish. Den var också rätt så hyfsad. Jättefin storlek. De ville ligga här kan jag säga. Det kan de glömma tycker jag. Det är 3 lika nu. Går fisk på eller? Ja, det är en. En nappar av. Va? En nappar av. Jag ska se här, det är 25 meter. Om man kastar 25 meter snett dit och så kommer precis upp på toppen. Tiden är ute. Tiden slut. Man får fiska färdigt kastet eller? Nej, Nej. det är sen gammalt. Får man inte. Så byter vi igen. Mats fiskar utan tafs och jag med tafs. Ja, den räknas den också. Den hög där, hög den. Ja. Jag står en och väntar där. Det är otroligt att det gjorde det ju. Mm. Se om det väntar fler där då. Mm. Jag står en och väntar där i alla fall. En bättre? Jag flippar den. Inte den minsta. Inte den minsta, inte den största. Och ett havslöst. Avslöst. Höll du upp den för kameran nu? Ja. Varför börjar du fiska nu på mitt ställe? Har du egna ställen Jag här? hade ett eget ställe där utanför grundet stället. Som du häcklar. Nej, jag bara informerar dig om att Ja, vara utanför grundet. ja, det är det sämsta stället i denna sjön. Mitt hemliga ställe utanför grundet. Håll nu upp den framför din kamera. Fronta den. Mm. Det verkar vara ett bra ställe. Ja, och det är baby goat. Igen. Igen. Den har snart fångat alla våra fiskar. Då får jag också pröva baby goat. Fast jag prövar då en annan färg. Så det inte blir osportsligt. Utanför grundet. Då klickar jag igen. Då. Japp. Nu är det faktiskt 6-3 till Du kan tafsen. pröva där utanför grundet. Jag prövar utanför grundet. Är det där någonstans? Ja, typ. Filmar din kamera där över spötoppen tycker du? Det vet väl inte jag. Jag ser inte jag. Då får vi vika ner den lite grann då kanske. Bara för att jag ska förlora värdefull fisketid. Ja, ja. Alla knep är tillåtna. Nu filmar man. Jag har så 10 minuter film på himmel. Det är ju bra. Ja, men det kan vara bra att klippa in lite himmel ibland. Bara för att visa hur fint väder det är. Mm. Jag prövar på grundet då. Jag har ju fiskat slut. Det verkar vara slut. Jag hade ett napp här också i tråden när jag skulle hålla på att fixa med kameran. Jaha. Men ja, nej, så egentligen så är du skyldig mig en där också. Aj. Där hade till och med jag napp. Och nu kan vi fiska färdigt kasten för nu är vi båda ute. Har du lite musik på film också? Mm. Får jag betala sådana royalties för det kanske? Men nu har jag fiskat in mig på min flåkarbontaps. Nu vill jag inte byta.
Nej, Då får jag väl göra det då. Varför det får du väl göra. Det ska vara på det viset. Minsann och då. Den var inte stor, men den var en fisk. Då blev det tafslöst igen. 7-3 till tafslöst kan jag meddela att det står. Är det en slump? Ja, egentligen skulle man ju ha kört samma bete. Men det får vi faktiskt göra en film om en annan gång. Då kan vi vara alla 3. Kanske trivs där då. Buggar det? Det buggar. Rakt fram i förankastet. Ja. Då blir det en tafsare där. En gullig öste. Där satt den stenhårt. Funkar. Ja. Där fick jag en fisk. En liten sprallegynnare. Östergullig igen. Då är det klick på den också. Det är bra, jämnar du ut statistiken. Jag står här och håller igen lite. Så det inte ska bli för uppenbart. Nej, men om nu både du och jag tycker att det inte spelar någon roll med tafs. Så kan vi ju inte bevisa att det faktiskt gör det. Men det kanske är skillnad på om man fiskar Spinnare eller med det. Precis. Eller jigg eller bottenbete eller, Så kan det ju vara. eller wobbler kanske. Det borde inte spela så stor roll med spinnare tycker man. Tycker jag det. Då har vi många grejer att filma framöver. Det är bara du som orkar stå och kasta med jävla spinnaren en halv dag. Då får jag fisk ju. Hade jag inte fått fisk hade jag inte stått och kastat med den. Felkrokade 46 och... Alltså det måste fan vara 20 grader varmt fortfarande. Ja. Ja, klockan 5, halv 6. Men det verkar vara slut på fishisar här. Vi får gå och byta plats. Ja. Om vi inte tror att det kommer ett ryck här nu på kvällarna. Ja, det kan du ju göra också. Det är ju... Samtidigt så vet vi att den kommer där borta. Och brukar komma där borta. Ja, det kommer här också. Tror du inte det? Men jag fick en där. Baby goat. Baby goat. Den gröna. De var här ganska nära båten. Så det var liksom ingen skrytarborre. Ja. Men... Då kan jag bara. Och det var på tafsen. Nu står det faktiskt 7-6 i det tafslösas favör. En sten. Jag tar till sidan kastet här. Piss, där missade jag en. Igen. Igen, ja. Jag fick väl fisk senast av oss. Ja, vi får nog hitta på någonting. Ja, vi får fiska färdigt. Fiska färdigt först. Tiden. Det får vi nog göra. En sån, kan man inte sätta en sån på en nätskalle, tänkte jag. Vilken då? Kamakasi swim. Ja. Och nu är jag redo att börja. Ja, men nu fick jag andra idéer. Så att nu ska jag ta upp en kamakasi här. Det kunde du ha förberett när vi körde. Ja, men jag kom ju på det nu helt plötsligt här. Ja, då måste jag köra nu. Kolla. Nu hetsar inte det. Den kommer att leverera. Oj, oj, oj. Ja, då startar jag här nu. Starta. Så, nu får du försprång. Nu ska jag sätta på här kamakasi här. Det är inte baby Jag good. börjar då. Gör du det? Det kommer att stå här snart. Ja, det är så en kamakasi. Kamakatten. Då får jag kräma kissen på det. Ja, då får du veta om de ligger där i en puss.
Nu är det mindre än 2 timmar kvar att fiska. Och det står 7-6 till den tafslösa. Det är för lite marginal för att man ska kunna säga någonting om det. Men det har varit för lite fisk överlag tycker jag. Det var ju inte ens bra i början. Vi fick ju en och annan dag men sen blev det ju totaldött. Sista stoppet hade vi inte ett napp på det grundet. Kamakasi. Jaså, Kamakissen. den levererar. Just det. Och det gjorde den också. Mindre än en knuda. Va? Min sa ut som en liten knuda. Denna här buggar på lite kan jag säga. Han tog spärr. Spärr också. Jag vill ha kamakassin. Vad är det här på denna då? Ja, så här. Den är hög och fin. Usch, usch, usch. Nu tar en håv tror jag. Annars får jag Ska jag sträcka. hjälpa dig att hålla dig eller? Ja, men du ser ju, va? Vilken pjäs. Ja, så fin. Också fin. Ja. Detta var min bästa idag. Hög rygg på både den och den jag fick. Den. Ja, jag tror faktiskt att... Jag tror att detta är den bästa förutom din felkrokare. Jag tror också en bra nacke på den. Bra, mycket bra nacke. Var syns den bäst? Här. Blir den bra där? Och det var på Ned. Då ska det klickas också. En på varje va? Mm. Jag får mäta den också. Kan det vara en ny 37, 38? Nej. Den var riktigt hög. Ja. 36 var det faktiskt. Jag ser att det är en av de fina abborrarna jag ser härifrån. Ja, det är faktiskt. Nästan dubbelhugg. Ja, hade du inte haft så brått att väva in din. Där. Kamakassi igen. Kamakissen. Och den är vit, är den inte det? Nej. Jag har testat vit jigg så många gånger, jag har aldrig fått något på det här. Ja, vill ha den. Men jag har inte haft en sån kamakass. Den är nere i svalget. Ja. Släpp. Fina, bra. Och den... Nu blir det klick igen. Oh, nej, den nappade av. Bara för jag skulle gå och klicka. Vad var det på tafs? Ja. 8 lika. Kolla. Nu buggar det på lite. Det är en fläck där nere som jag bara kan... Ja, men det är ändå en bit bort tycker jag. Eller denna var i alla fall. Där kan man säga att du mätade ut den. Ja, men nej, det är ju något mellanting mellan jiggning och mete. Men du var inte beredd. Du stod och höll på med annat. Sånt. Och vad var det? Det var klick till den tafslösa. Ja. 9-8. Det var nog en bra idé att byta. Byta ställe, ja. Ja, Jag tror, det kändes som att de var trötta på oss där borta. Även har kanske inte legat folk och fiskat idag. Vet man inte. Nej, och det kanske det har där. De har kanske fått lite vilor. Här har det varit vilodag. Men du har ändå den största felkrokade idag. Japp. Det var nog den största felkroken någonsin vi har fått här. Ja. Ja, då får nog bli tröja på. Ja, tre på kamakisset. Det var där klick igen. Ja. Du får ju säga till så jag inte glömmer klicka. Aj, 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 aj. Fisk igen. Jajamän, jag har hittat en ny hotspot. Utanför grundet. Ja, mot slottet typ. Slottsfisk. Slottsfisk. Tycker Nästan på gränsen till stånk. Men alltså, tycker du inte det är osportsligt? kolla, fan, hela den sitter Ja. Ja, den verkar ju... Jag gillar kamakassin. Du har hittat ett nytt favoritbete. Kanske. Ja,
Ja, så långt ska vi inte gå. Lite, Du har hittat ett nytt bete som fungerar. Några till får jag ha innan det. Innan det blir favorit. Den är tålig. Är den i alla fall. Den levererar ju för tillfället. Jag har en Meta Mera-tröja. Och titta! Subscribe! Det kan man göra. Om man inte gör det redan. För det är ju bra för oss. Hur många har du nu Det är då? bra för mig. Och jag klickar inte din sist. Nej. 10-9 till Tafs. Har det gått om? Mm. Nu är Tafsen bättre igen. Det är nu när jag kör med Kamakazi. Du kanske får köra den på Tafslösa sen och så får vi göra det lite rättvisa. Kan det inte vara så mycket kvar, va? Har du inte gjort detta in i solen? Nu hade jag redan släppt iväg där så att det... Jag med. Men jag hade rätt för mig. Det kan inte vara så mycket kvar. Nej, det var bra. Bra gissat om det hade varit med i Robinson eller någonting. Man ska gissa sån tid eller... Ja. Där kom en. Där, ja. Det var bara en liten. Men Frågan är ju då, räknas den? det är klart den gör det kastet. Jag var ju nästan nere vid botten innan tiden gick ut ju. Titta. Aj, som... Men hon har varit lite försiktig där. Hon har inte svalt den. Precis som hon gör med Kamakazi. Nej. Och där blev det 10 lika. Det är lite spännande. Det är otroligt spännande. Då blir vi nästan tvungna att dela upp det här avsnittet i 2. För att folk ska titta med. Sen byter vi ställe en sista gång, för nu börjar dagen gå mot sitt slut. Nej. Nej. Detta var väl inte så det rosar marknaden. Eller? Eller? De har kanske kommit igång nu på kvällningen. Fast det var ju smått skit. Det är nog bättre där. Ja. 13-12 till Tafsen. Stånk. Så. Titta var den hög. Ja, men det är Esox Lucius. en pike. Nu kastar jag helt i onödan på detta hållet. Ja, så är det när man har bråttom. Där ja. Smack i backen. Smack i Ja, backen. den tappade den. Hur kass är inte du? Tyvärr räknas inte de idag. Fisk igen. Du har hittat ett hemligt ställe. Ja, den är känns lite bättre denna. Va? Känns faktiskt lite bättre denna. Ja, bättre och bättre. Men i dessa jämfört med de andra vi har fått. Klick på Tafs igen. Där. Stånkarhålan igen. Helvete det. Ska jag behöva kasta ditåt? Ja, fullt i stånkarhålan. Ja, det måste det vara. Det var en fin pjäs. Det verkar vara En bra pjäs var det. barnkammare. Nej, det var en bra pjäs. Ja, märkligt. Va? Ja. Ja, inte så jävla liten. En av dina bättre idag. Ja. Är väl en av dina bättre idag. Förutom 46an då. Klick. Vad var det? Utan? Utan. Den går i kapp nu lite grann. Ja. Fish on igen. En liten prime spot där igen. Det var en liten skit. Klick igen. Ja. Jag får fan snart ryggskott här. Va? Kort dagen kändes. Ja. Han har precis kommit igång. Oj, det var mycket större. Fick du också en? Ja. Jag bytte jigg. Det blev dubbelklick. Dubbelklickor. Åh jävlar vad det tugg.
Om Tina... Har du gjort någon god mat till mig när jag kommer hem? Det borde hon väl göra. Jag tycker Du det. fyllde år igår. Kolla vilken födelsedagsabborre. Ja, Ah, riktig pimpelabborre den du. Ja, svart den där, eller mörk. Men det är nu på natten kommer de mörka borren. svarta borrarna kommer fram då. Svarta var den hög. Där. Om nu är det hålan full där inne igen. Har den fyllts på Den har nu? fyllts på här nu. Tyvärr, där var det slut. Ja, fast nu hade jag Men precis den nappar nog av. Nej. Nej, sista kastet här om det inte smäller på en 46. I ryggen. Ja, det måste vara i ryggen. För det här, de hugger i ryggen. Då var dagen till ända och på den tapslösa räknaren står det 19. och på den med taps står det 18. Och det är lite för klen skillnad för att kunna säga säkert att det är bättre utan taps. Men vi ska göra en förbättrad undersökning en annan gång och då ska vi köra med samma bete. Lika bete. Lika bete hela precis. tiden. Så får vi hitta något upplägg med det. Och du hade ju någon idé där om att tittarna kan få komma med förslag på hur det ska läggas upp. Ja. Det, hur man testar det bäst. Ja, och även andra grejer om de vill. Vi ska Testa. testa. Med och utan vitlök på fingrarna. Ja, till exempel en variant. Och nu får ni gärna titta vidare på några av mina andra filmer här på kanalen. Och glöm inte att ge tummen upp och prenumerera. Jag ska inte få den här lampan. Men, Nej, men vi kör hem medan det fortfarande är ledljus. ja, det gör vi. Bra, Gött. sa vi. Hej. Hej.